Det är de godaste färgerna du kan tänka dig. Du handlar väl på Konsum? Blåvita sortimentet. Finlands åker vår, den saken ska du ha klart för dig. Ja visst, du, jag måste få gå och sova lite nu. I helvete du ska. Och efter den lilla signaturen är det dags för oss att byta roliga historier med varandra här. Jag börjar. Vad ser du för skillnad på en stockholmare och ett rövhål? Arnold, ja? Du ska säga det vet jag inte. Jaha, det vet jag inte. Ja, du ser ingen skillnad. Herre jävla den kan ha. Nu är det din tur. Vadå? Ja, det är din tur att söta, menar jag. Ge mig en rolig historia nu. Ja, alltså, jag kan inte sitta och dra roliga historier så här på morgonen. Nej, okej. Nej, nej.